utomlands. Jag pratar om dig, Tony. Anders Borgsvansen. Han är en gubbe på 52 år, så det brinner i knutarna. Säger jänta, ska du ju göra oss olyckliga allihopa? Hur tänkte du då? Va? Är du så jävla på? I fåra. Henne på fika. Sen kommer jag hem till henne och hon står där i farstu och så säger hon till mig: hörru du, jag har nybakta bullar. Ska du ha en smakbit? Save sex. Save sex is not an option. It's an issue. Use condoms. I do. Preliminär tid då. Ja, hur hade du tänkt fakturera det här då? Men du lilla vännen. Albert, what do you think you're doing? I'm not your whore. Nu ska vi se här. Du hette... Men vet du vad? Jag kan väl höra av mig till dig. Någon gång, efter 9 kanske. Jaha, det är mars nu. Ja, just det. Ja, men exakt. Ja, precis så tänkte jag. Men du, då ses vi. Det ska bli jättekul att träffa dig igen. Ja. Och gör nu dina övningar. Jättebra. Hej. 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 Hej då.